Ja, precis. Mammutar är ett av ett knappt tiotal projekt där forskare runt om i världen försöker återskapa utdöda djur. Och det man gör då är att man startar med arvsmassa som man har fått ut från frusna ben från permafrosten. Och det är ett ganska krångligt process, men man har nu lyckats med det, så man har kartlagt hela mammutens arvsmassa. Men den finns ju bara i en dator, så den finns ju liksom inte i några levande celler. Utan det man då gör är att man tar elefantceller, den indiska elefanten, och så försöker man bygga om den. Så att alla saker som skiljer en indisk elefant från en mammut försöker man ändra. Så man har gjort hittills 14 genetiska förändringar. Man har fått genomföra att den ska få tjockare päls, den ska få underhudsfett, den ska få mindre öron, därför att det är en ganska stor grej att man förlorar värme genom öronen, så mammutar måste ha små öron. Och också att blodet ska kunna fungera och liksom leverera ett syre ända ut i snabeltippen, fastän det är 45 grader kallt med jämna mellanrum uppe i Sibirien. Så då det är där projektet är nu. Man har gjort de här genetiska förändringarna hos celler. Nästa steg är att försöka göra de här cellerna till stamceller och sen se om man kan utveckla dem till foster. Och sen så får man antagligen tillföra fler genetiska förändringar efterhand. Alltså Sibirien är ju ett fantastiskt spännande ställe. Först så var jag i Jakutsk. Det är den kallaste staden på jorden. På vintern då blir det ner till 45-50 grader minus där, men på sommaren är det liksom upp mot 40 grader varmt istället, så det var ett så här enorm värme. Och sen, men trots det så är det bara den absolut översta biten av marken som tinar. Så sen går man in i tunnlar i permafrosten som man använder för att lagra mat till exempel. Men där hade de också ett huvud av en mammut. Ett intakt huvud förutom snaben, fortfarande lite hår högst upp på, och så liksom enorma betar. De var så stora så att jag hade liksom svårt att nå mellan dem. Och det var jättehäftigt. Och sen från Jakutsk så flög jag ytterligare en bit österut. Nästan så långt österut som man kan komma i Sibirien. Där man försöker återskapa ekosystemet som mammutarna levde i, och som också är ett av de ställen där man hittar absolut mest mammutben. Så här, och där försöker man se om man kan återskapa den här miljön och få tillbaka de grässtäpper som var över hela Sibirien under den perioden mammutarna dog ut för 10-15 tusen år sedan. Och idag så är det lärkskog och buskage av sälg, men de vill återskapa de här gräsmarkerna för att mammutarna ska någonstans bo, men också för att man ska kunna släppa ut andra betande djur, hästar, myskoxar, bisonoxar som finns idag. Och man hoppas att det här ska kunna få en effekt som gör att man kan skydda permafrosten från att smälta på grund av det förändrade klimatet. Alltså det är ju så svårt att säga. Jag försökte liksom pressa forskaren som gör det genetiska arbetet på det här. Jag försökte liksom verkligen så här, du måste säga en tid här. Och han var lite så här, det kommer inte gå snabbare än 5 år. Men han ville inte ge någon liksom bortre tidsgräns, för att det finns så många okända faktorer. Och han sa att om allting går som det ska, 5 år, sannolikheten att det ska hända, väldigt liten. Jag personligen skulle vi gissa att det är inte omöjligt att det kommer hända inom en 20 år kanske, någonstans där. Och då ska man komma ihåg att elefanter är djur som har en nästan 3 års dräktighetstid. Och det är en jätteintressant fråga, och det är en av de sakerna som driver alla de här olika projekten. Att dels så handlar det om att man vill förändra världen där de här djuren bor, att man vill släppa ut mammutar för att förändra ekosystemet i Sibirien till exempel. Men det handlar också, många av dem som jag pratade med sa att miljörörelsen idag och arbetet med att bevara naturen idag handlar så himla mycket om att man slåss ett krig som man bara förlorar, att allting blir sämre, att vi lever i en fattig värld som blir allt fattigare. Och det här är ett litet steg dels i att ändra människors sätt att tänka
kring miljö och natur. Att man kan väcka tanken att saker kan bli bättre igen. Att man kan skapa en rikare värld igen. Och också att det kanske blir ännu tydligare vad vi är på väg att förlora om man tittar på de sakerna som vi redan har tappat. Det är en stor fråga. Hittills så tror jag att alla projekten, jag ska inte svära på det, har valt att göra sina fynd öppna. Man har inte patenterat någon av de här arterna som man har återskapat. Men det finns ju ett antal patenterade metoder som är inblandade i det här arbetet. Och det finns också juridiska frågor kring vad som egentligen händer och vem som äger dem och vem som är ansvarig för dem om man börjar släppa ut dem i naturen igen. Och det är ju genetiskt modifierade organismer, det är ju det är. Så att det finns en hel del lagstiftning och andra sådana frågor som är ett problem. Det är lätt att säga att man önskar sig någonting som, ja men, fusion eller någonting som gjorde att energin blev gratis och dessutom med en metod som inte förändrade klimatet. Och det är också lätt att säga att man skulle vilja ha någonting som kunde samla upp koldioxid från klimatet. Men jag skulle nog faktiskt önska mig ett sätt att berätta om vetenskap som gick fram till människor. Jag skulle nog faktiskt, det är svårt att tänka sig hur en sån maskin skulle se ut, men det jag verkligen skulle önska mig skulle vara en vetenskapskommunikationsmetod. Någonting som gjorde att man verkligen kunde få människor förstå både vilken fantastisk värld vi lever i, hur stor den är, hur mycket som finns i den och hur komplex den är. Men också vilka otroliga utmaningar som vi står inför.